Hej, jag heter Johan. Jag är utvecklare och microservice-skeptiker. Jag tycker att det finns en tendens hos oss att ha kanske en naiv tilltro till trendiga tekniker. Är det till exempel någon som kör MongoDB i produktion? Ja, taskigt. Man måste liksom fundera på vad är det man gör. Jag tänker så här att om vi odlar en hälsosam skepsis så kan vi bygga effektivare lösningar. Och jag tror att vi kan formulera ett antal regler för mikrotjänster som jag har kallat Microservice Club. Hur många här är det som har sett filmen Fight Club? Det är rätt många. Då kommer ni känna igen er i strukturen. Ni andra, ingen fara, ta det lugnt. Om ni bara fokuserar och föreställer er att jag är Brad Pitt så kommer det gå jättebra. The first rule of Microservice Club is you do not need microservices. Microservices är ett arkitekturellt mönster för att lösa några specifika problem. Till exempel, hur kan jag skala upp individuella förmågor i mitt system? Och hur kan jag isolera fel så att det bara påverkar en liten del? Microservices är inte ett sätt för dig att designa bättre kod. Om du skulle ha skrivit en spaghetti-monolit utan microservices så kommer du istället att få spaghetti över hela rummet. Om ditt problem är att du behöver en bättre design, då rekommenderar jag att titta på andra tekniker som till exempel domändriven design för att hjälpa dig att skriva bättre modulariserad kod. The second rule of Microservice Club is you do not need microservices. Åtminstone inte till dess att du faktiskt har upplevt problem som den kan lösa. När behovet började uppstå att skala upp komponenter individuellt. När du märker att fel uppstår som sänker hela systemet, ja, då kan det vara dags att börja dela upp det sådär. Och har du då följt ett bra designmönster så är det troligtvis rätt lätt att bryta ut tjänsterna. För man ska vara beredd på att microservices, ja, det är en optimering. Men som alla optimeringar så har det kostnader. Och som alla optimeringar så ska man undvika att göra dem för tidigt. Third rule of Microservice Club. So some service yells stop, goes down, errors out, you recover automatically. När antalet tjänster stiger och antalet instanser av varje tjänst stiger, då är det inte längre görbart att ha någon slags manuell felhantering där någon stackare måste logga in på servern för att starta om tjänsten. Vi måste implementera mönster som gör att våra tjänster återhämtar sig automatiskt. Visst, vi måste också ha monitorering så vi ser när någonting händer. Upptäcker det och ser, behöver vi göra någonting extra? Men normalfallet ska naturligtvis vara att de återhämtar sig normalt. Till exempel får du nätverkshicka och din databaskoppling dör. Ja, kanske försöka återställa den i programmet istället för att behöva starta om servicen. Been there. Och du måste också ha automatiserade tester för det här. Så du kan simulera de här felen och se att det faktiskt sköter sig. Fourth rule. Only asynchronous communication between services. Om du börjar skicka synkrona meddelanden, skicka en fråga och vänta på svar mellan dina tjänster, då lägger du upp planen för att få de här härliga felkaskaderna. För tjänst A frågar tjänst B slutar svara, ja, då slutar ju tjänst A också svara på sina. Så hur löser man det här då? Ja, man löser sig genom att inte förvänta vänta på svar tillbaka. Och det här brukar i allmänhet innebär att man får tänka om och gå mot ett mer händelsebaserat
mönster. Det vill säga att en tjänst gör någonting och sen skickar den ut kanske på en gemensam buss. Ett meddelande och säger, nu har jag gjort det här och det här. Andra tjänster lyssnar på det där och reagerar i sin tur på det. Vilket naturligtvis i sig innebär att det blir lite svårare att följa programflödet. Men det är en av kostnaderna. Fifth rule. One instance at a time, people. När du nu ska deploya ut en ny version av din tjänst så är det troligtvis inte okej att ta ner alla 200 instanser för att sen spinna upp 200 nya. Du vill ha någon slags rullande deploy som gör att hela ditt system fortsätter att svara under tiden. Om det inte är ett krav, då kanske inte microservices var det du behövde ändå. Men givet att det nu är ett krav, då måste naturligtvis en ny version av tjänsten vara kompatibel med den gamla versionen. Och det ställer en hel del krav på hur du kan migrera information. Sixth rule. No coupling, no shared state. No coupling, ingen koppling mellan tjänster. Eller ja, ingen koppling, så lite koppling som möjligt. Du kan inte ha en version av tjänst A som är beroende av en viss version av tjänst B. För då kan du inte längre deploya utan att bryta mot regel 5. Det här innebär att kommunikationen mellan tjänsterna måste ske med något slags protokoll som också är bakåtkompatibelt. Man vill inte behöva sitta och rita upp en versionsmatris för att säkerställa det här. Så det, vad vi också pratar om här naturligtvis att ha automatiserade tester för att se att det här alltid funkar. Tjänsterna måste också äga sitt eget data. Det går inte att tänka sig att ja, men vi kan dela databas mellan de här två tjänsterna. Nej, nej, nej. Varje tjänst äger ensamt sitt eget data. Det enda du får dela mellan tjänsterna det är det du skickar i meddelanden. Seventh rule. Services last as long as they have to. Om du har följt de andra reglerna, byggt upp ett microservice, en microservice-arkitektur, så utnyttja också då det som faktiskt är en av fördelarna. Du har små isolerade tjänster. Det kanske är så att när dina affärskrav ändras eller du kommit nya insikter, så är det lättare att ignorera det du redan har. Skriv en ny tjänst som ersätter funktionaliteten i gamla. För att det är enklare att göra det istället för att fundera på hur du ska migrera det gamla datat och så vidare. Och sen när alla har börjat använda den nya tjänsten, släng den gamla. And the eighth and final rule. If this is your first night at Microservice Club, you have to deploy. Det är lätt för mig att stå här och ge en massa goda råd, men för att uppleva det här så måste man prova att ta de här tjänsterna man skriver hela vägen till produktion. Vad behöver jag för verktyg? Vad behöver jag automatisera för att få det här att fungera smidigt? Så mitt råd är att när du börjar fundera på att bygga microservices, så innan du säger har designat de 10 olika som ska uppfylla alla dina affärskrav, gör ett första enkel Hello World-tjänst som du tar hela vägen till produktion och ser att den fungerar där. Då kommer du att ha känt av några smärtpunkter och se var microservice-arkitekturen skaver för just dig. För om det är en sak vi kan lova när du är med i Microservice Club, det är att du kommer att känna smärtpunkter och skavsår. Och det är bara du som kan avgöra när och om det är värt det. Tack!